Var röldags igen då på Kullerbergs YouTube-kanal. Jag har någonting från Tyskland. Det här är en pilsner som heter Bitburger. Och det är en premiumpils. Jag vet inte skillnaden på en vanlig pils och en premiumpils, men ja. Kommer in på 4,8%. Kostar 15... Ja, typ 15,50 plus pant. Så typ, ja, vi säger 16 spänn. Jag har druckit flaskan tidigare. Jag tycker tyska pilsner, jag föredrar tyska pilsner. Jag har alltid gjort det. Jag vet inte varför. Jag tycker att bäskan är lite skönare, lite mildare malt, ljusare pilsner också dessutom. Som sagt, den här är brewed in Bitburger, Germany. Och burken är ju snygg. Det är liksom ingen etikett, utan det är en burk. Ja, vi kör. Bitburger. Det var länge sedan jag drack en pilsner. Och se om den är fortfarande... Jag har aldrig faktiskt druckit från en burk. Så nu kör vi. De ska ju vara ljusa och crisp. Nice. Så ser de ut ihop. Som sagt, en väldigt klar. Finns ingen haze i den här inte. Väldigt klar färg. Gul färg. Ser ut som en trevlig lager helt enkelt. En klassisk bra lager. Och bubblorna är medelstora. Och medelkolsyrad till högkolsyrad skulle jag säga, medel. Det är tre fingrar på skumkronan och ser ju jättefin ut. Tar vi och doftar. Ja, det är ju den här lagertonen, ljusbröd, örter. Det kan vara lite honung. Det är ju det blir när man sniffar på en lager. Vi dyker in. Svårare än så är det inte. Det kan vara bra en pilsner när det är så jäkla varmt. Törstsläckande. Skål! Ja, så det är ju, det är en bra pilsner. Ja, den har skön bäska också, faktiskt. Den har en bra bäska på den här. Väldigt maltigt på ett milt sätt. Som, det är som att du käkar ljust bröd. Här som att käka en limpa. Det smakar verkligen som att jag äter en limpa. Ja, jag äter en limpa just nu. Väldigt törstsläckande, måste jag säga. Väldigt törstsläckande. Den är ju precis så som man vill ha en pilsner, tycker jag. Alltså, den är crisp. Den är smooth. Alltså, den är len. Den är lätt. Den har en någorlunda skön bäska, alltså medelbäsk. Den har, alltså man vill inte ha sötman. Man vill få så lite sötman som möjligt. Jag tycker att den här klarar sig bra. I, att den liksom, den har inte liksom hög sötman, utan den har låg sötman för att vara en pilsner. Och den smakar inte riktigt så här, alltså det... Det är inte riktigt en fulöl skulle jag vilja säga. Den har inte den här bismaken som fulölen kan ha. Den kan ha en sån här metallisk smak blandad med alkohol. Och sunkigt. Den här har inte det. Så
Jag måste säga att det här är nog den bästa pilsnern som jag har druckit, som jag någonsin har druckit i den här klassen då, pilsnerklassen. Ja, alltså den passar ju bra till allt, mat och sådär. Skitbra pilsner. Så man får den i betyg 5 av 5. Nej, jag skojar bara. Nej, men jag tycker att det är en väl godkänd pilsner. Så jag lägger mig på en 3,5. Som sagt, jag är ingen kille som föredrar pilsner och lager, utan jag vill gärna ha en pale ale. Minst en pale ale. Om man tänker så här, vi har fulölen här då, lager. Sen slash pilsner. Det är lite bättre än lager, tycker jag. Eller det från och till. Sen har vi ju pale alen. Och sen kommer Napa. Eller Session Napa och pale ale. De ligger typ hand i hand där. Från och till. Ibland är Session lägre än pale ale. Sen har vi efter pale ale så har vi Naporna. Och sen Deeporna. Jag föredrar ju Napor och Deepor och Ipor och pale ales. Stout såklart också, porter. Jag är ingen fan utav lager, men det här måste jag säga är en jävligt bra lager. Och det är precis som en lager ska vara, eller en pilsner. Jag får inte den här illamående känslan som jag kan få från en för söt och maltig pilsner. Så den här smakar ju bättre än en till exempel O.O. Brewing har gjort en pilsner. Stig Bergels har gjort en pilsner. Så jag tycker ibland att det är lite för mycket malt i dem. Och det, den smakar som malt i dem. Det blir så sött. Och så blir det där. Man blir så spyfärdig. Det här är liksom, den är mer ren och lätt. Så vi stannar på där. Vi stannar på den. 3,5. Så ni som gillar pilsner, jag rekommenderar Bitburger. Jättebra pilsner. Jättebra. Men som sagt, det är inte min favoritstil, men jättebra pilsner. Vi ses och hörs. Så tack för att ni tittade. Hejdå.